Sådär, känns som Monster Josef Falk och välkomna ska ni vara till en liten ny video på CS, tänkte säga, men på min YouTube-kanal helt enkelt. Och idag kör vi fyra man, Shift, Keg och Giba Reno. Så vi kör helt enkelt, we roll helt enkelt. Jag går av då, testar på. Kan du boosta mig Giba? You know me, yes. Helt enkelt. Det här är tips för alla er som kör CS på kabben, hoppa upp här alltså, det är väldigt bra. Det funkar oftast i låg rank mycket bättre, för att nu när man är hög rank, då vet de det oftast, belong, men belong. Det brukar funka då. Åh, oh, de är dock. Bra jobba. Nej. Jag chokar jättemycket där. Båda benen. Bra shift, bra. Bra gubbar, nej, fan vad bra. Nej. Nej, en låg. Nej. Det faller typ. Shit. Det är typ kanon. Vad sa? Ja, det är en kanon. Det är kanon. Men alltså, man ser ut där i avskott. Hallå? Aha. Random fråga på ett org alltså. Ja, men det är bra. Pokerflickor. Vi kör cobblestone idag. Det är en map som inte alls spelar så ofta på. Men jag gillar mer och mer. Så... Vad vill ni se för... Ja. Nej, precis. Vill ni se någon annan map? Så kommentera down below om ni vill se någon speciell map till nästa gång. Drop. Nej, det är drop. Tänk på nu. Emily, nu ska vi ha en smak. Åh! Oh! Håll ihop på den chip. Oj. Men det är så sjukt jobba. Bra gubbar, fan vad snygga ni är alltså. Bra shift, du är så jävla vacker då. Det tror jag också, hej då. Stick. Ej. De är fyra stycken långa minst. Ej. En till. Åh, oh, tur man. Nej, jag tappade vilken tur. QV, magi, hörde. Mamma ge fan i, jag spelar in. Men fan, det här, där kan man titta och där. Och där. Och zoomar in en gång till. Stoppa någon över och står. Som man har börjat har man 1000 idéer. Undrar vad man ska göra. Man kan ju spela CSGO och bara sitta hemma och bira, lira och lite gibba. Oh shit, ja det där. Vad är jag att känna för? Oj, vänta. Köper vi för jag tror vi ska läcka. Vadå? Skoja. Hey boys, vill ni ha en låt av mig, en gaming-låt? Skriv i kommentarerna, för jag kan fan putta upp något alltså. Det hade ju fan varit roligt. En är långa. Jag var beredd. Vad kommer jag? Var beredd. Alltså, kom upp den här. Lägg en fake flash. Det är en dik. Jag betar. De kommer här nere. De kommer mitt gubbar. Jävlar vad vika. Det var han med. Ett hopp långa. Två långa. Ace, please. Nej det. Hej. Nej, fan. En till. Långa. Oj nej. Ja, det var sex hopp. Nej, det är det. Ja. Vart? Han är vänster. Kör alla dropp. Nej, men sorry för mina stats boys. Hallå gubbar, ska vi köra dropp? Ja, vi gör så. Kolla. Gibban är så jävla rädd. Gibban är så glad i fotet. Titta, så skryter. Vadå? Jag är så förlåt mina stats. Jag hade kunnat få mer kills som jag fått, helt ärligt. Vänta, tyst. I got the banana, så att säga. Stoppe. Ej, han backar jag. Och jag. Det snubbe, han dör jag. Men alltså, jag byter en USP. Det är inte så roligt. Är du seriös? Du är en seriös en USP. Ja. Bra. Kippa, jag bara såg han flög åt sidan. Ja. Oh. Ej, vi tar på bomben eller? Nej! Jag var hundra som helst och jag tror jag 6 no-scope. F***, jag är klart. Jag får ju ändå aldrig om det. Kommer aldrig checka det.
Hej då. Nej, men jag tänker bara Zlatan. Jag går ju bra stats. Jag går ju dubbelt upp eller lite mer. Jag ytterligare lite mer trippet upp. Jag säger så här, jag spelar ingen bra helt enkelt. Bort! Nej! Nej! Dante. Alltså Palle har ett... Palle har gått ett HP. Dante är ju en bigger. Nej, jag menar bigger. Palle klarar sig team, killar mig. Kolla här, boys. Skjut mig till mig. Kolla här. Skjut han. Att ingen dör, hejdå. Palle missar. Men boys, vi nu börjar närma sig mot sitt slut. Kommentera en bana jag ska spela nästa gång helt enkelt, så kör vi det. Versus KXM once again, but this time it's Gibbon versus KXM. Actually we can find Gibbon with the AK and I think KXM actually got the kill and he clutched that. En lång då. Två låga. Va? Vad? Oh, en av 10 HP, en av skadade 30. Han dör nu. Ja, kommer ju dö. Ja, nice. Okej, boys, det börjar ta oss i slut. Glöm inte att tumma upp en videon och glöm inte prenumerera helt enkelt. Så, om vi vinner nu, det borde vi göra tycker jag. Bra, okej. Nej, men det börjar ta oss i slut. Glöm inte att tumma upp som jag sa. Så får ni ha det bra. Och kommentera någon mapp jag ska spela till nästa gång helt enkelt. Så, säger vi så helt enkelt. Så, yes. Och så är du. Jag skjuter huvudet. Gör du då? Nej, han är långa! Nej, boys. 15 HP. Men asså, han pikar genom. Hallå? Sådär, boys. Vi får ha det bra. Så hörs vi nästa video. Ha det gött. Tjo! Vad fan är det? Oj, fick en Chroma 2 case. Oh my god. Oh my god, blir jag gorras i dina sjö.